Hej, i dagens video så organiserar jag min washi och enameldottslåda för det var dags. Och jag har ju hållit på att omorganisera i mitt rum och har gjort det bra länge nu, faktiskt i ungefär 2 år. Men jag har inte riktigt kommit i ordning, men nu börjar jag sakta komma i ordning och det känns så kul. Den här videon kan du ha i bakgrunden när du själv pysslar för en extra lång. Jag har försökt zooma ut så långt det går. Jag hade ju mina enameldotts här tidigare. Och jag känner att jag måste nästan ha det igen tror jag, men lite mer uppdelat så jag kan ha en emeldots där, här och här, och sen ha annat här i, för det här har ju med lite emeldots att göra så man kan dekorera, men jag har också en låda för det. Här har jag lite såna här bokstäver som jag inte riktigt vet om de ska få ligga här. Lövena tror jag att jag ska lägga på ett annat ställe. Det gör vi nu på en gång, för de ska inte vara här i. Och den här saxen ska också vara på ett annat ställe så att jag ser vad jag har. Jag har köpt en liten blommis. Här är såna här söta stickers, shape sprinkles, som jag tänkte man kan ha på. Men de här är så söta så man vill ju inte använda dem. Kolla bara på de här. Gummy bears. Den här kan jag faktiskt ha i min... Nej, förresten. Vi lägger det där. Här har jag ju såna här som är lite grann som en emeldot. Så de här skulle ju kanske kunna få vara kvar då. Men då får jag ju ingen plats för. Ja, hörni. Jag tror att de här får vi lägga någon annanstans. Vi får helt enkelt göra det. De här jättefina blommor också. Och sen så ska jag dammsuga ur den här lådan så är jag tillbaka. Nu har jag börjat med att tömma den här lådan också. Jag lägger de här i så länge. Här är det jag tänkt lägga ephemera. Men jag tror att jag ska ha andra lådor till ephemera. Som jag har köpt på Clas Ohlson som var faktiskt lite bättre. Nu ska vi se om vi kan torka av den här också. Oj då, här kom det med bokstäver. Det är såna här bitar från de här bladen som låg här. Jo, sen så har jag de här. Och det är såna här nageldekorationer, men som jag tänker att jag kan ha på mina projekt. Jag ska bara ta fram en sån här. Ja, precis. De har en... vad heter det? De ser likadana ut på båda sidorna. Sån här har vi lite strassstenar. Och här har vi andra. Så de här passar ju bättre faktiskt då. På ett annat ställe nu. Som jag har gjort i ordning. Så vi flyttar på dem helt enkelt. Och det är det här som är så skönt när man omorganiserar, hörni. Om man har möjlighet. Om man har så här så man har flera lådor. Men om man bara har en liten pysselhörna. Så är det så skönt att bara göra om. Tycker jag. Jag tycker det är jätteskönt. Det blir som, samma sak. Hemma om man bara köper något litet. Som till exempel nu när jag var på Dollarstore så köpte jag lite grann att ha på bordet som en dekoration. Lite höstligt så här. Och det vart så mycket finare och mysigare. Och lite det och så tände jag några lampor och helt plötsligt kändes det som ett nytt hus. Så det är det jag menar. Om man omorganiserar så här och bara byter i lådorna så känns det lite grann som oh, att det är nytt. Att man har köpt nytt fast man har inte det. Men här i då har jag tänkt ha mina rhinestones. Så det får bli en hel låda. Till rhinestones tror jag. Har inte bestämt mig än, hörni. Men här har vi i alla fall. Oops, ramlar de ner. Här har vi i alla fall såna här. Jag tänker såna här små bitar. Kanske skulle kunna vara. I en sån här lite mindre. För de här som är mindre. De döljs ju. Oj vad det låter i min telefon här. De här små döljs ju tycker jag. En etta också. De här små döljs ju tycker jag i de här stora. Så att jag tror att de vill jag ha för sig. Vet inte riktigt än hur jag placerar det, får vi se. Sen har jag de här. Som jag har, vet inte var jag har fått de här ifrån. Tror det var en sånt där pysselpaket man kunde köpa från något ställe. Du ser de här, jag till och med glömt bort att jag har. De har jag köpt från Dollarstore givetvis. Men alltså, så onödigt när man inte ser vad man har. Och då behöver jag en sån här stor låda till dem. Så jag tänker, eftersom jag har vitt här så kanske jag ska ha vitt här då. De här är också från Dollarstore. Tror jag, jättefina.
Och sen har vi svarta här. Och då får vi se om jag kanske kan ha silver och svart i en. Eller vit. Ja, vi får se. Här är jag lite blandat. Men jag tänker att den kanske... Nej, det blir kanske inte bra. Vi flyttar på den så länge. Här har vi lite såna här rhinestones. Som man skulle kunna ha här. Här har jag såna här. Man skulle kanske kunna ha här uppe. Här har jag en svart rhinestone. Eller rhinestone, vad säger jag? Enamel dots. Som har flyttat på sig. Den kan vi lägga där så länge. Se. Och sen så har jag de här vita. Olika storlekar. Och här får man ju naturligtvis kolla då vilka storlekar man vill ha. Men de är ju lite mindre. Och sen här har jag grå. Kan vi lägga undan så länge. För jag vet inte riktigt vart de ska bo. Och här har jag fler såna här. Strasspärlor. Vi ser om vi kan... Oj. Nej, jag har zoomat ut så långt det går. Här är i alla fall sån här rhinestone sheet. Kanske kan vara på ett annat ställe. Vi får se. Och sen har jag de här. De är också lite så här miscellaneous. Jag vet inte riktigt. Och de här passar ju väldigt bra här. Här har jag såna här fairy drops. De här är jättefina. Ser ni att det ser ut som såna här drops som man har... Jag glömmer alltid vad de heter, hörni. De heter Art Pebbles. Behövde inte ens öppna lådan nästan. Art Pebbles heter de, som jag brukar ha på mina mixmedia-tavlor. Och de här är ju jättefina att ha på kort. När de är som genomskinliga, för de här är inte ens silver eller någonting. Jättefina. Men de kan man ju ha här i då. Här har jag ett sånt här sheets med... strassstenar. Det här är också strassstenar, men ja, vi kan lägga dem längst under här. Faktiskt, oj vad det glänser här i kameran. Och sen här har vi lite blandat, men det är också svart. Så frågan är om man ska ha svart. Men de här är för små för det. Det är lite irriterande. Jag skulle kunna kapa av den. För då ryms den, tror jag. Jag tror att jag gör det. Om jag hittar åt min... Jag klipper bara istället. Ska vi se om den... Då rymtes den. Här har jag massa... Åh, de här är jättefina. De här är lite holografiska, ser jag nu. Wow. De vill jag ha lite koll på. Den här är sån här silver. I strass. Här är vi vita. Här är silver och silver. Och silver. Och här är vi vita. Så de skulle man kunna ha här. Och sen så har vi de här som är vita. Jag tror att vi gör så. Och så lägger vi dem. Jo, men det blir nog. Jag vill gärna ha... Hörrni, nu är jag så himla petig här. Jag tänkte, jag har ju vitt här. Och då vill jag gärna ha vitt. Och svart här kanske. Jag tror att den här får jag klippa av. Så. Oj. Dräller vi på golvet för fullt. Så att de ryms bättre. Jag får se hur jag gör nu med den där. Men här har vi i alla fall silvriga. Oj, och här har vi fler silvriga. Och här har vi en svart pärla som har eller som har fastnat. Och här har vi lite andra former på dem. Och här är vi vita. Vi får se då. Nu när jag har dem så här så kanske jag inte behöver vita här. Det får jag se hur jag gör. Och här har vi tomlåda. Och sen här har vi de här vita. De skulle kunna bo här då. För att jag ser dem ju rätt så bra. Faktiskt. För jag vill ju verkligen ha plats för mina enamel dots. Det är ju det som är grejen. Men lilla gubben, vad gör du? Nu ska vi se. Var har jag de andra enamel dots? Här har jag dem. Jo, här har jag dem. Jag tänkte att det är bättre att jag lägger dem här. Känner jag nu spontant. Oj. Vi lägger dem där så länge. Hoppsan.
Här lägger vi dem förresten. De som var lite silvriga och lite läckra här. Jo, här har jag lite röda och lite gröna. Och samma sak här, känns jätteonödigt för jag tror inte jag har så många svarta faktiskt. Så då kan jag ju ha dem här kanske då ändå. Jag ser att jag har svart där. Sen får jag se om jag använder de här lådorna till en ameldotts i färg. Men här har vi, just det, de ska vi lägga där. Här har vi i alla fall röda toner. Här har jag lite grönt. Här har jag rött och lila. Här är också lite, jag tänker julfärger skulle ju vara kanske bra att ha ihop. Det här känns ju verkligen som julfärger. Jag tänkte om de ryms liksom. Men det gör de ju inte. För jag tror inte man kan ha dem så heller. Då kommer det fastna i lådan. Men så då kanske. Jag har ju som sagt en låda bredvid som jag skulle kunna ha vissa i. Så jag får se. Och jag har ju de här från Alte nu. Och de behöver absolut inte vara sorterade på något vis. Utan de kan bara vara med varann. För jag brukar, det här är mina go-to färger kan man säga. Jag tänker på att de kan ligga hyfsat med varandra i alla fall. Lite regnbåge. Får det vara. De gröna här. Här har vi lite blå, lila, rosa, gul, orange och svart och vit. Det här skulle man kanske kunna ha där, men jag tror inte det, för jag vill gärna ha dem tillsammans. Mina afternoon. Man skulle kunna göra så kanske. För den här är ändå för liten på den. Nej, men jag tror att nej, jag vill att de ska vara tillsammans. Jag känner det direkt. Men här är jag i alla fall Alte nu. För de vill gärna ha ihop så här. Sen har jag som sagt de här från Prima. De är lite blandade färger. Alltså det är så svårt att lägga dem i bra färg. Jag tror att de här små får jag ha i en sån här kan vi kanske ha. Nu har vi så här special där. Här har vi såna här små igen. Special. Satin crystal vill jag nog ha här. Special, special. Så en liten. De här är också ganska special om man tänker efter. Jo. Undrar om. Nej. Tror att vi kan göra sådär. Och sen har vi dem. Sen har vi sån här rhinestone. Det här är ju Jodo, men här känns det verkligen som julfärger. Det kan vara bra att ha lite ordning på det. Kan jag tycka. Här har vi fler sådana små. Här är också lite special. Här är vi små. Här är vi lite längre. Och lägger de så här så kommer jag inte se vad jag har, känner jag direkt spontant. Här har jag fler sådana. Eller så kanske jag ska ha de här judo med varandra. Det kanske blir bra. För julen är ju bara en liten stund. Och sen kanske man kan ta en sån här låda till de andra. Hoppas ni inte tycker att jag är för rörig nu. Jag vet inte själv vad jag vill ha det just nu. Här är också såna här som är lite, vad säger man, genomskinlig men ändå lite färg. Jag tänker att de skulle man kunna ha i en sån här låda. Så att man ser vad man har. Och det är ju samma sak med de här. De skulle man kunna ha i en och samma. Det har ju liksom det stuket tycker jag. Och så här har vi lite den här som jag la undan här. Här är också en rhinestone som jag tänker kan vara här i. För det passar med det.
Här har vi såna. Och där har vi såna. Och där har vi de här som skulle kunna vara här också. Men hörni, vad tror vi om det här då? Och så tror jag att de här skulle kunna få vara här. Nej, nu gjorde jag fel. Här uppe. Så, de är ju... här är jag vitt. Och sen har jag fler sådana. Så nu har jag två fack till som jag skulle kunna jobba med. De här är ju väldigt special. Så jag tänker att de får ligga tillsammans med de här. De här. Så att ni ser bra. För det blir svårt. Hade de här varit lite större, då hade jag kunnat sortera de här lite mer. Men jag tänker att nu behövs de inte sorteras. Utan jag har hjul här som passar väldigt bra. För de här vill jag ha tillsammans så att jag hittar. Och sen har jag några blå här uppe. Det blir bra. Och den ska jag ha dem i. Jag har två stycken kvar här som man skulle kunna ha. Kanske den gråa. Den rosa. Rosa. Lite rött. Det är också lite så här special. Så jag tänker att den kan få vara där. Och här har vi lite rödrosa. Här har vi fler sådana. Det var också special. Men jag vet inte om jag vill... Nej. Är jag i och för sig. De kanske kan få vara där i. Så att jag vet för sig jag har dem. Här har jag fler sådana här. De kan vara där i. Här har jag några. Här har jag några röda till. Och här har jag några röda till. Som jag tänker kan få vara där. Men vad säger vi? Blev det här bra eller? Och sen har jag gröna här. Jag inte riktigt vet. De är nog inte så heller. Ja, kanske så. De är lite lik de här. Så jag tänker så att jag ser att jag har dem. Och så kanske man kan lägga de här rosa här. För det är lite blandat, men det gör ingenting. Men vad säger vi om det då? Jag har några kvar här också. Oj! Vad gör du, gubben? Här har jag lite bruna och gråtoner. Men de är så svåra att hantera. Frågan är om jag ska lägga dem. Jag tror att jag lägger dem här under. De har ju lite beige. Beige och lite brunt. Och sen så har jag dem som skulle passa här. Och sen så la jag bort dem här. Men det här är ju lite mer... det här är ju blandat liksom. Det är klockor och det är... Så det här känns ju inte riktigt som... Här har vi nämligen stickers. De skulle man kunna ha där. För det har ju med. Men jag kommer ju aldrig använda de här på kort som en nämligen stickers. Nej, nej, nej. Det kommer jag ej göra. Men de här kan man ju ha liksom som decoration. Så då passar ju de bättre kanske i en sån här låda. Men då tror jag att jag har sorterat upp mina enamel dots. Så här får det bli. Så att nu kommer jag visa hur det blir i lådan sen efteråt. Hej hörni. Nu har vi kommit till washi tapes delen. Och som sagt, det här är mina washis som jag äger sedan tidigare. Och det här är då inte de här nya som jag har öppnat i min julkalender. Båda två. Så de måste rymmas på något vis. Jag måste se om jag måste utöka min washi-låda. Eller om jag kan göra mig av med en del av grejerna. Kanske inte behöver precis allihop. Men alltså de är ju så fina de flesta i alla fall. Så jag tänker gå igenom dem nu. Och se vad det är som jag skulle kunna göra mig av med. Och så lägger jag det i en hög. Och sen får jag se, ryms inte dem. Då gör jag mig av med dem helt enkelt. Och vissa kommer jag liksom ha kvar. Och sen har jag... Här har jag såna här förvaringslådor. Från Racco. Från Clas Ohlson. Som jag hoppas att de ska kunna rymmas i bra nu. Tidigare har jag haft dem som sagt i såna här. Och det är lite grann huller om buller. Inte riktigt min smak. Så vi får se hur vi kan göra med det. Men jag tänkte vi ska gå igenom dem. Den här lådan tycker jag är suverän. Den kommer också från Clas Ohlson tror jag. Nej, jo, Clas Ohlson. Och den här lådan är ju ganska koordinerad som jag vill ha den.
Jag har ju för sig andra glittertejper här. Man skulle kunna ha glittertejper tillsammans. Men samtidigt, jag tycker det är så fint. Eller vad säger ni? Så jag tror att jag ska ha kvar dem här i. Och alla de här vill jag ha kvar. De är superfina verkligen. Så de lägger vi undan. De ska få rum någonstans. Sen så har jag såna här tejper. Och som sagt, jag använder inte jättemycket såna här blanka tejper. För jag tycker det är lite svårt kanske på artgjorda sidor och annat. Men det kan ju vara roligt kanske att ha någon blank. Men de här skulle jag kunna tänka mig att göra med. Ganska roligt med fiskarna och den kanske. Men den och den kanske man skulle kunna lägga i göra så av med om det inte ryms då. För ryms de då tänker jag kvar dem. För så mycket hårsy tänkte jag säga har jag inte, men det har jag ju nu när jag har köpt från med kalendern också. Sen så har jag en till sån. Har jag två såna. Då kan det vara roligt kanske att behålla en då. Och sen så har vi en sån här tejp som jag kan tycka känns lite tråkig. Faktiskt. Den är också lite blank så där, så den lägger vi undan så länge. Jultejp skulle man kunna ha på ett separat ställe också om man vill. Den här är superläcker. Där är liksom som, jag vet inte om det är liksom washi. Det känns som lite så här tygaktigt, men det är ju inte tyg. Men det är liksom något annat material. Så de kan vi lägga där så länge. Och här så har jag som en spets. Så den är lite rolig ändå. Och här har jag små kaniner som kan vara rolig. Den här är lite småkul. Som sagt, det är så svårt hörni. Att gå igenom pyssel, det är nog det svåraste tror jag. Annars, andra grejer har jag ganska lätt att gå igenom. Men pyssel, det tar emot. Här tänker jag att det kan passa till barn och sådär. Så det kan ju vara roligt att ha kvar. Här är det till och med en sån här rackolåda som jag haft sedan tidigare. Men jag har liksom ingen sån här botten. Jag vet inte var jag lagt den andra. För det var flera år sedan jag köpte den här. Och sen så har jag den här measuring tape. Den är ju superläcker. Så den vill jag absolut ha kvar. Sen vet jag, här har jag lite vintage tape. Den här borde du alltså ha i en annan låda. För den är ju väldigt bred. Så den ryms inte. Känner jag i den lådan. Men här som sagt har jag lite vintage och lite svartvita tejper. Vi har lite måttband och vi har lite texter och bilder och lite så. Jag tror de här kan vara Tim Holtz faktiskt. Och sen så har jag dem. De här är ju superläckra. Svinläckra håller jag på att säga. Så jag tror om man ska kanske börja lägga ut de här så länge och se om jag kan man få dit den. Ja, det gick. Och sen så har jag de här. Men det är inte samma. Eller? Här har jag också measuring tape. Jag kan titta på den så länge. Jag tänker vi har någon som passar. Vi har mustaschen där. Stoppa ner den utan att den går sönder. Annars far de ju runt så mycket. Men blir de stoppad här så är det ju inte så fara. Mycket stor fara. Tog den vägen då? Här. Measuring tape. Measuring tape. Och så här har vi liksom som en filmrulle. Så de kan ju faktiskt vara så där. Och sen så har jag en jättecool här. Med olika mönster och sådär. Superfin. Den kan vi ha där. Och så har jag två till här. Jag tror att den ska rymmas där faktiskt. Jag vill inte att den... kanske blir det lite... Den här är ju inte något mindre. Så det blir inte något bra. Men vi kanske kan göra så där. Men det blir samma problem här ju. Jag är nog trött hörni. Men jag tror att vi gör så här ändå. Som jag tänkte från början. Så gör vi. Vi lägger den så.
För jag har ingen annan som är. Nej, den har inte. Men jag tänker att vi trycker dit den. För den blir inte jättehög liksom. Och så här har jag med text. Som kan vara rolig. Och sen så har jag faktiskt den här med text. Den är superhäftig. Den ser ut liksom som boksidor. Så den passar ju väldigt bra där. Sen vet jag inte om jag har någon mer som just är vintage-aktig. Med lite guldfoliering och sådär. Här är jag en till sån. Men de vill jag gärna ha kvar. Faktiskt. De vill jag inte göra mig av med. Fast det är kanske onödigt av två. För de här tycker jag är jättehäftiga. När det är, vad heter det? När det är boksidor, liksom text. Ja, jag ska se. Det här är med småtejp. Här är också en i och för sig som är lite vintage-aktig. Så den ryms ju faktiskt där. Det ryms ju mer här man skulle vilja ha. Men jag har inte direkt några mer som är liksom så här vintage. Så då är den klar kan man säga. Och som sagt, jättesvårt. Jag har haft de här också i lådan. Men de här kommer jag hitta en annan plats för nu. För de behöver jag inte. Men jag ska hämta mina washi tapes. Från kalendrarna. Oj hörni. Det var en del. Jag tror att det där ska vara allihop faktiskt. Från alla kalendrarna. Och nu tänkte jag att jag ska sortera dem lite grann. Och du som kollade på mina julvideos när jag öppnade den här julkalendern. De här båda julkalendrarna på Washi vet hur mycket jag älskade de här. Och jag måste säga att det är väldigt fin kvalitet och design på de här. Så att behöver du Washi så gå in på mittskrivbord.se. För hon har jättefina Washis verkligen. Och som sagt, det här är en video som du kan ha i bakgrunden när du själv pysslar. Som jag sa i början. Den är lite extra lång. Och det är för att man ska ha lite sällskap. Jag vet att en del efterfrågar det. När de själv pysslar eller håller på och donar hemma så kan det vara härligt att ha någon i bakgrunden bara. Så den är extra lång så den kanske blir tråkig att bara titta på. Så ha den i bakgrunden när du själv pysslar eller är kreativ. Och jag hoppas att du kanske blir lite inspirerad att göra om i din skrapphörna själv. Eller bara bli inspirerad av mina idéer. En låda för små. Men samtidigt så... Jag tror att de här kan passa här. För då får jag lite mer, oj, då får jag lite mer ordning på dem. Oj, men det var svårt hörni. Jag vill inte trycka åt dem för mycket. Kolla här nu vad som händer. Vad bra det går för mig. Jag undrar om det här var tecken att de här inte skulle vara där. Vad säger vi? Det är svårt alltså att förvara. Nej. De där får vara på ett annat ställe. Även fast de har guldfoliering. Men då kanske jag kan ha dem här. Faktiskt. Om vi sätter fast den där. Oj, men. Nu var det inte lätt hörni. De där ska ju liksom längre fram. Då ska de ju rymmas. Vill man för mycket? Så kan det vara. Det blir liksom helt fel form det där ändå. Jag tänkte att den här skulle rymmas där så att den sitter åt lite. Så då får jag göra. Helt enkelt. Och sen får vi se om det ryms några flera där eller inte. Det här var en jättedum idé hörni. Jag tänkte att de här skulle funka jättebra till just washi tape. Men jag skulle ha lagt dem åt andra hållet.
Vi får se. Men här har jag i alla fall de här från kalendern som var jordgubbarna och det. Jag tänkte att det var bättre så, för annars blir det så här. Och då ryms det ingen tejp där direkt. Så att jag tror att det blir bäst att ha dem så här. Så. Nu då den. Nu ska vi ha haft en liten tejp här. Men det har jag väl inte. Som är vanlig liksom. Det är ganska... Jag vill inte förstöra dem heller. Men jag vill samtidigt att det ska vara lite tajt. Nej. Det känns som att den här blir mosad om den får få där. Som sagt, jag skulle haft två såna här små där. Vanliga. Men det har jag väl inte direkt. Jag har ju de här. Men de känns ju lite mer... Ja, hörni. Vi kan lägga den där. Ja, men den kan vi lägga där. Så tar vi lite mer. Det här är ju lite mer barntejp. Så vi flyttar på den. Här har vi den här jättefina med sengångarna. Kolla vad söt. De är så gulliga, tycker jag. Helt fel form här. Men det kanske inte gör något. Undrar om den kan få vara där då. Den är lite special edition. Och så här har vi lite regnbågar. Då ska ju de egentligen vara här då. Det är lite guldfolierat. Och här har vi vanliga. Och där har vi en vanlig. Och sen hade jag en liten sån där. Som kan vara där. Titta här. Ja, men nu börjar det kanske likna någonting. För det går ändå i ganska bra färgkoordinering, höll jag på att säga. Vad har jag mer då? De här tejperna har jag ju, men det är ju en sån här. Men det kanske är onödigt. Och har de här i. Det var just för att jag ska veta att det är Finnabear. Men när de ligger så här också så. Så kanske jag inte använder dem så mycket. Så vi tar bort dem härifrån. Helt enkelt. Den är också lite guldfolierad. Den får vara där. Eller nej, förresten. Den får vara där borta. Här har vi lite så här fin tejp. Vi ska se. Sen har jag såna här. Lite såna här tråkiga färger. Eller vad man ska säga. Eller tråkiga färger ska jag inte säga. Men... Där ryms där ganska bra. Nu ska man ta en liten mindre där. Men jag har någon. Jag har ju en. Fast den är guld. Folierad. Det är sådana små typer. Nej. Den här kan vara där. Den känns väldigt liten där, hörni. Men här har jag ju en. Fast den kanske också är för tjock. Är du för tjock? Det blir ungefär samma som det var med den andra. Men det kanske inte gör något. Faktiskt. Jag tror vi gör så. För det är bara en liten. Oj. En liten tejp. Sen har jag rosa här. Och de här färgerna är ju faktiskt jätteroliga att ha. Sen kan man ju naturligtvis... lägga om det så att jag får... rosa här. Så jag ska ha en till rosa, va? Ja, det är den här. Men den kan faktiskt vara rolig att ha kvar. Så har vi grön där. Så jag skulle kunna göra så... Där är jag grå. Vad har jag mer då? Som är, jag har de här som är lite... Men då kommer vi till att de har en helt annan form. Do not like that. Det är också rosa tejp. Som kan passa där.
Sen har jag de här från Simple Stories. Men det är ju som från en kollektion. Jag tänker att de kanske man vill ha. Alltså kolla den här tejpen med crafty grejerna. Så himla cool. Då är de här också. Rosa. Nej, rosa. Säger jag. Rött. Fler röda. Och röd också. Jag tycker det är kanske roligare med mönster här. Nu är det liv på mina katter och hundar. Och den kan vara där, för det har ju också med kottar att göra, som man vet. Och alla är ju olika varann, så det är därför jag vill ha kvar dem. För jag tycker de är så himla fina. Så där har vi den tejpen. Vi har den tejpen. Den där skulle rymmas där. Ja. Nu ryms det inget mer där. I så fall om jag sätter en sån där och en sån där. För de är ju väldigt så här, special edition tejp. Nej, de där ska jag ha tillsammans förresten. Ångrar mig. Mm, det blir bra. Och så den här. Titta de här tejperna. Vad söta de här är. De här var i en sån här... vad heter det? Prenumerationsklubb när jag var liten. Så jag sparade dem ända sedan dess. Och det var ju den här ponyklubben. Jag minns inte vad det hette, men... så himla kul. Och så var det en liten, liten söt sån här... vad säger man? Tejphållare heter det väl. Men det behöver jag inte ha där. Sen här har vi... den här funkar ju för sig allmänt. Men då tänker jag, nu är jul... nu är jul klar. Men då tänkte jag, glittertejp skulle man ju kunna ha här då. Faktiskt. För det är ju lite juligt och lite... fast det behöver inte vara jul, utan det kan ju passa vem som helst, eller får säga. Och synd att den där har varit så himla stor. Vi ska se. För de här vill jag inte göra mig av med. De här tycker jag är jättefina. Ska se om jag kan få dit. Så kan man göra. Och sen har jag de här. Jag vet inte om de skulle kunna... vi ska se, vad har jag mer? Jag har några lådor till som jag kan fylla. Så det är lugnt än så länge. Ja, men kanske de här då. Så skulle man kunna ha... oj. Så jag får vara lite blandat. Oj. Så det är lite folierat och sådär. Och sen så har jag tejp, jultejp hit fram. Så jul och jul där. Och sen kanske de här. De rymtes inte där, nej. För de här får vara på ett annat ställe då. Jag har några såna här små. Jag vet inte om den skulle passa. Ser lite fässigt ut på något vis när det är så smått. Vi har ju den här. Den kan man ha där. Även fast den är liten. Och sen har jag de här glittertejperna som man faktiskt skulle kunna ha där. För de är så små, så lägger man dem annanstans så kanske det blir problematiskt. Så där. Då har vi den klar i alla fall. Och sen så har jag fler folierade där. Den har jag där. Frågan är om man skulle ha så. Så. Och sen så har vi ju då ingen mer som. De här är ju lite mer små. Eller vad man ska säga. Små tejp. Och de är jättebra partyn i sidor och annat. Så de vill jag ha kvar. Och jag har en... vad gör ni? Jag har... några sådana här lådor. Så jag tänker de här små. De lägger vi här i. Sen får jag naturligtvis göra om så det blir i ordning. Men jag tror att det här blir bra. Så. Då har vi helt plötsligt tömt tre sådana här. En liten och en lite större.
Sen har jag som sagt den här från Simple Stories. Och jag tänker att jag behöver inte heller veta att det där är Simple Stories. Så att vi, för jag tror att det står, ja det står också på insidan ja. Så det är alldeles lugnt. Då kan vi ha dem, för de är också så special. Mm, den där ska rymmas där. Jajamän. Oj då, nu ska vi se. Om vi får ordning på det här. Så. Och den där. Så. Och sen här har vi lite party. Vi har lite kycklingar. Och här har vi blommor som kan passa till påsk också. Där är påsktejper. Vad var det här för något? Det var lite moln och sånt där. Får se om jag behöver den. Jag lägger undan den så länge. Och här har jag som sagt de här som ändå kan vara roliga att ha. Faktiskt. Nu ryms den där. Så nu kan jag ha kvar den. Se hur man är. Som sagt, jag la undan dem om de inte skulle rymmas. Här har jag lite svarta. De kanske ryms här. För det var väldigt bra storlek för det. Så där. Gör inget om de där petar upp lite igen. De kanske passar på något sånt här ställe. För de här går liksom ihop med varann. Kolla nu. Nej, tänk vilken vad satisfying det hade varit om det hade gått. Vi får ta en sån och så välja. Men gud vad konstigt. Vi får välja den helt enkelt. Och sen ska vi se de andra då. Det enda jag tyckte med den här tejpen var att den gick lätt sönder. Jag vet inte var jag fick den här tejpen ifrån. Men det har inte så stor betydelse. Det är liksom som körsbärsblommor tror jag. Jättefina. Jag trycka till den här tejpen. Men som sagt. Rosa. Synd. Färga blå. De kommer inte rymmas. Här i. Utan det är ju ingen som ryms där i förresten. Det är nog sånt här jag får göra då. Åh, vad jag stör mig på det där. Nu skulle jag haft en sån här liten blå. Men det har jag inte. Så. Men det där funkar. För att det är rosa i toppen. Så det gör ingenting. Så då har vi den där i. Och då kan de andra få vara. Det är bättre att jag gör så här. Så jag ser vad jag har och jobba med. De andra tejperna kan få vara här då. Men vad den ville öppna upp sig. Så. Då har vi tömt de här två. Suveränt. Och sen så har jag en låda här då som vi inte får glömma. Som jag också kan stoppa i grejer. Det kan ju vara bra också att kunna utöka med. Jag behöver nog inte utöka mer hörni. Det räcker nog med det jag har. Sen har jag den här som sagt. Och den skulle man ju kunna ha liksom här så länge. Och sen om man har några andra stora tejper så får man väl ha dem. Men är det alla? Sen har jag som sagt den här. Den är också lite special tape. Oj, oj, oj. Så den kanske kan få bo där. Faktiskt. Eller ska den få bo här? Oj. Här. Nej, kanske inte gick. Det är lite så här special. Specialtejp på den. Jag skulle kunna blockera liksom så att det inte. Det är det här och sen har jag de här vid sidan av. Får vi se om de ryms helt enkelt. Jag kommer ju på att jag hade inte gjort ordning den här. Här har jag ju de här tejperna. Men de är inte samma färg. Den här är mörkare än den här. Så det kan vara bra. Det är bra sån här neutral tejp i sin, man vill säga bullet journal eller någonting sånt där. Jag tycker de här har jättefin färg.
Jag gjorde en prickig, men det gör ingenting. Den ska vi ha där. Och sen ska vi ha där. Får vi in någon mer där. Det får vara en grön där helt enkelt. Så att det ryms bra. Så här har jag de här små. Den där får vara där tror jag. För den blir för... För mig blir det för bräckigt liksom. Och sen har jag de här sluta tejperna som man skulle kunna ha här så länge. Så att jag vet var jag har dem. Och nu är det frågan. Jag har ju såna här tygtejper. Men jag funderar på om jag ska... Jag liksom trycker lite grann, men det får inte vara för mycket. Men jag tror inte att de ryms här. Och de här tygtejperna vill man ju helst inte egentligen packa upp. Men jag ska göra ett försök med den här, för den har ju fortfarande... Nej, den har en tejp, så det skulle funka faktiskt. Där har vi en tygtejp, de här tycker jag är jättefina. Men till exempel den här som bara vill öppna upp sig hela tiden. Jag tänker att jag... Trycker till den ordentligt. Och sen så tar jag en liten tejp. Bara och tejpar. Ta bara en tejp och tejpar. Sådär. Så att den håller ihop liksom. De här tejperna fick jag tag på av en tjej. Ja, den här lådan som jag gick igenom. Jag vet inte om jag la upp den faktiskt. Jag vet att det var en del som ville att jag skulle lägga upp, men... Jag vet inte om jag gjorde det. Vi ser om vi kan. Jajamän. En tjej som hade gått bort faktiskt i cancer. Och jag fick ta över hennes grejer. Så de här tänker jag ha kvar. Och det är superbra om de skulle rymmas i min förvaringslåda. För när de är liksom i bulkiga förpackningar så vet vi väl alla att... Det är svårt att... vad ska man säga? Det är svårt... Oj, vad den vill flytta sig hela tiden. Det är svårt att förvara när det är liksom bulkigt. Och sen har vi en blå. Och att sätta en tejpbit så här på tygtejpen gjorde att de höll sig på plats. Så det är verkligen ett tips jag vill ge. För att de vill gärna vika upp sig. Och jag har haft jättemycket problem med de här. Jag har haft kvar dem i förpackningen för att de inte ska vika upp sig. Men nu när jag kom på att jag kunde använda tejp så blev det mycket, mycket bättre. Och jag hoppas att hon tittar ner från himlen och är glad att de här tejperna används. På något annat kreativt sätt och hos någon annan. Lite special tape och samma sak med de här. Jag vet inte om man skulle kunna. Kanske. Ta ut dem. Det är såna här små liksom, söta kattklistermärken. Jag tror att vi gör så här faktiskt. Så. Och så. Och så tänker jag har vi kvar där så inte den går upp. Helt plötsligt blir det inte så kul. Men ungefär så. Sen här är jag också någon sån här. Men det är en enhörnings... Tejp från Morsi som jag tänkte att man också kan ha på paket och sådär. Och de grejerna har jag på annat ställe. Det är liksom ingen Morsi-tejp som jag använder så. Morsi-tejp. Så då vart de här över. Och så här blev det i min Alex-låda. Det blev fullt med Morsi men jag ser dem mycket bättre nu. Jag har ordning och reda på dem. Jag har min stora breda glittertejp här i kanten. Och sedan så har jag lite fin tejp som jag har fått i min julkalender från Gullis. Jag har lite svart och vit tejp och lite vintage tejp. Lite blandat och längst bort så har jag jul. Så det var det jag ville visa i dagens video. Jag kommer också visa min enamel dots låda hur det blev. Hoppas att du tyckte det var roligt att titta på den här videon. Och du får jättegärna lämna en tumme upp så att jag vet om du tycker om de här fortfarande. Om det är någon mening att jag lägger upp dem. Jag kommer att göra en room tour på min kanal så fort det är klart.
Jag har ju hållit på att omorganisera i mitt rum nu ungefär 2 år. Och det är ju för att jag inte är frisk. Och sen så är det också för att jag har tagit in en del nya möbler. Som ni ser där till höger så har jag en ny Alex-låda. En Alex Hutch, förlåt, med 9-drawer-låda. Så det är 9 lådor och väldigt mycket mer utrymme. Så jag älskar ju att omorganisera och fixa och dona. Så att det kommer jag nog alltid hålla på med. Men jag är alldeles strax klar och då kommer en roomtour. Så hoppas att du vill titta på den. Tack för att du tittade idag. Ha det bra. Hej då!